Vad har du där? Alltså det här, det är ett, som ett italienskt flatbröd. Det är typ italienska versioner av stompa, kan man säga så. Gud, jag kommer få hela Italien efter mig då. Grejen är så här, för jag vet inte, några veckor sedan så upptäckte jag ett Instagram-konto som heter då Pia Dineria Pascoli. Och det är en restaurang i Milano. Kolla på det här. Hur gott ser inte det här ut? Ja, det ser jättegott ut. Ja. Och det här är ett italienskt flatbröd som är ganska lätt att göra själv. Och då tänkte jag så här, okej, men vi gör en video när man visar hur man gör det här. För det här kan vara ett schysst mellanmål, liksom. Eller en snabb italiensk macka. Och sen så upptäckte jag, och den här videon är inte på något vis i samarbete med Zäta eller något av de andra varumärkena du ser i den här videon. Men när jag var och handlade så hittade jag det här. Nu säljer de ju färdiga såna här i butiken. Den där har jag sett faktiskt. Jag trodde att det var någon slags tortillabröd. Tortilla. Heter det tortilla eller tortilla? Skriv en arg kommentar, tack. Jag trodde faktiskt att det var typ en tunnbakad pizza som man rullade. Men så var det ju förstås inte. Utan det här är ju ett flatbröd. Och jättekul att göra det själv. Men också så här, i jakten på smidig mat som är god. Och ja, då är ju perfekt att köpa de här färdiga, kan jag tycka. Så nu ska vi testa det. Jag har aldrig gjort det här innan. Men ja, här har vi en stekpanna och så sätter vi den på typ lite drygt medelvärme. Så tar vi den här och så tänker jag, då vill man kanske ha någonting gott i botten som inte är för blött men liksom lite oljigt och så här. Så lite sån här tapenade om man tycker det är gott. Bara för att få lite smak, det ska inte ta över helt, men så här. Och sen så är några soltorkade tomater. Eftersom att under 90-talet, i början på 90-talet när soltorkade tomaterna kom, gud vad man åt så här kiabatta med soltorkade tomater som man körde i ugnen. Så va. Och sen vill man ju förstås ha på en massa mozzarella, för det är ju liksom livet självt. Så då har jag skurit upp en sån här mozzarellaboll. Så. Det här är inte mozzarella från Ängsholmen i Uppsala, för att de har ju inte fått mjölk där än. Jag vet inte om de har kalvat den. Mm-hmm. Men det här är vanlig butiksmozzarella, ifall någon frågar. Så har vi på lite rödlök. Och sen så här, en lite lufttorkad fänkålssalami, svenskproddad. Det tycker vi ju gott. Så då gör vi så här. Får vi på lite sånt. Och här är bara att mata på med vad man känner för. Du, som italienarna gör. Men jag kände att jag ville ha lite sånt som kändes italiano. Ja. Och sen så förstås rucola. För det passar ju bra på pizza, då passar det bra i det här också. Nu här ser det ut att ha någonting. Ja. Och sen ett drag med svartpepparkvarnen. Så. Och sen så skulle jag nog vilja ha lite olivolja i den här ändå. Det blir inte helt olikt den här TikTok-mackan vi försökt oss på. Nej, det här är den italienska versionen av TikTok-mackan. Ja. Ja. Om vi inte redan har fått italienarna efter oss. Så får vi det nu. Men jag tycker att sånt här är roligt. Därför att det just när man hittar sånt som känns kompromisslöst på något vis. Men ändå så förbannat gott. Att kanske lite mycket olja. Då måste man våga testa det här. Och vi testar ju en hel del grejer. Och det är roligt att visa upp när man gör det för första gången. Jag har faktiskt ingen aning om hur det kommer smaka. Jag tänker, till ditt försvar så kommer det nog... Det ska till mycket om det inte smakar gott. Med de här grejerna i, ja. Det är helt korrekt. Sådär va. Och nu ska vi lägga in här för att den ska få lite färg. Och att osten ska smälta och så här. Så då lägger vi in den så här. Och sen så lägger jag på ett lock så här. För att få lite press på den. Och för att behålla lite värme inuti som gör att osten smälter lättare. Ja, nu får det gå så här några minuter och sen vänder vi på den. Hur hög värme är det? Jag har 10 på en 14-gradig skala. Vad gör det om man har bara 6 steg på spisen? Ja, det kan ju någon räkna ut. Skriv en kommentar. Ja, alltså. Sådär ja. Du, bunken som jag lägger över, det är ju bara därför att då liksom blir ångan kvar inuti och hjälper till att smälta osten. Det är gott, eller? Ja. Mm. Ibland har du lite vatten i pannan också. Det hade du inte nu? Nej, för det var så mycket fukt ändå i den där. Så det bildar så mycket ånga så okay. Det räcker. Men där har vi den. Här har vi den. Hörru, ska vi ta skära upp den här, eller? Ja, det ska vi göra. Ja, ska man göra det direkt eller ska man låta den svalna lite? Mm. Nej. Skär upp den direkt. Ja, skär upp. Skär upp den direkt. Får vi se.
kolla. Det här var ju smidigt. Gud. Ser du att det rinner nu ur den? Ser du? Ja. Vet du varför? Hel mozzarella, mycket vatten i. Det är därför man helst ska köra med färdig riven mozzarella. Den är mycket torrare. Så till exempel på en pizza, då ska man aldrig ha sån här mozzarella. Då ska du ha färdig riven mozzarella. Det kunde du ha haft här ju också. Nu råkade jag ha sån här mozzarella och då var det som det blev. Får jag prova den? Ja, det får du göra. Okej. Okay. Ja. Kolla, mozzarellan börjar smälta. Massa smak av liksom den här salamin. Krispet är kvar i rucolan, rödlöken. Och brödet blir ju jättegott nu. Mm. Nej men jösses. Det här är ju som att vara i Milano. Ja, jag vet det. En Aperol Spritz till den här, då blir man ju inte förbannad. Men gud vad gott det här var. Det här kommer jag ju definitivt att göra igen. Gud så roligt. Jag älskar när man hittar såna här nya grejer. Så enkelt också att göra ett schysst litet snacks till ungarna liksom. Man fyller med det man vet att de gillar och sen är det bara att liksom hugga in. Mm. En bra stadig lunch där man kan liksom bli av med det mesta i kylskåpet också. Mm. Det som ligger, bara man har liggandes. Lite svamp kanske man har. Mm. Lite lök. Som blir kyckling man steker på. Mm. Det är ju lite som en tortilla förstås. Men den har en liten annan textur. Och den blev liksom nästan lite skorpig så här. Det var jättegott. Det här var svinlyckat. Gud vad roligt. Är den lite tjockare än en tortilla? Lite tjockare än nog. Ja, så är det nog. Mm. Men det här är ju inte sista gången jag gör det här. Hörrni, har ni några andra bra förslag på fyllningar? Eller har ni ätit såna här liksom, på riktigt nere i Italien? Skriv gärna en kommentar. Annars så vill jag inte se någon kommentar alls. ni får skriva vad ni vill. Ni får skriva vad ni vill. Precis vad ni vill. Men jag tycker verkligen att ni ska prova det här. Just därför att det här bara livade upp. Hörrni, tusen tack för att ni har kollat. Hurra för att testa nya grejer i köket. Och vi ses snart igen. Ha det gott. Lägger du på lite italiensk outro-musik? Ja, det kan jag. Ja, det är bra. Ja. Hej. Om du ser så där italienska som du kan göra.